Anorak ska du ha. Jag flyttade till Stockholm från Norge för ett år sedan och har haft en hel tid för mig själv. Och än så länge så har jag inte fått så många vänner. Men så är jag inte heller inte en sån som rusar fram och säger hej, jag heter Thomas André och kommer från Norge och ska vi bli kompisar. Och jag arbetar mer långsiktigt. Om man ska skaffa sig en svensk vän så måste man orientera sig i samhället. Vet du vad folk pratar om? Du kan inte komma till Sverige och förvänta dig att folk pratar med om norska saker, om olja och gas, om ett Marit. Och man måste anpassa sig och prata om svenska saker. Därför så passar jag på att hänga med. Jag köper tidningar varje dag. Först så läser jag tabloiderna. Ja, då tänker folk runt mig så här. Åh, han är en tabloid typ. Han liker enkla lösningar och stora bokstäver. Och, nej, han bryr mig inte om, tänker han. Så får en sån överraskning, för då tar jag fram en vänsterintellektuell tidskrift och folk runt tänker, vem är det där? Intressant kille och så. Om inte den också tar jag upp en finanstidning och hoppar folk till i sina stolar och till upp till applåder. Och vilken allsidig kille, tänker de. Och så avslutar jag med att visa att det är intresse för glesbygderna och tar upp Gotlands Allehanda. Jag brukar plugga in några få saker från tidningen ordentligt. Som jag brukar säga, en bra diskussion är en fin plattform för ett spirande vänskap. Stora skillnader för diabetessjuka i Lettland och Sverige. De diabetessjuka från Lettland har det värre än de diabetessjuka i Sverige. Har det varit någon lettiska diabetessjuka här och ätat här eller? Det har det nog inte varit, inte vad jag vet. Ja. Ursäkta, har du diabetes? Nej, tack. Nej, det är bra. Men det är bättre att ha det här än i Lettland. Har du sån bag du också? Har du sån bag som... Jävla skräp, kopiator. Den är så kass. Ja. Nej. Kopiator. Griskopiator. Ja, den här kopiatorn. Det är den sämsta vi någonsin haft. Den här kopiatorn är en hora. Ja, den här kopiatorn är en hora. Eller? Nej, mer en sån där slina. Som går hem och stämplar och hetsar upp sig av. Sen när man är nere i affären och står framför frysdisken och kanske står och läser på ett paket köttbullar så står den där mitt framför henne och ger en sån där utsvulten, slynaktig blick. Mitt bland alla människor. Den här kopiatorn, den är mer som en sån här brud som kanske jobbar på en bensinstation. Först så ser man inte att hon har så jävla läcker kropp, men... Så plötsligt så ser hon en rätt på kuken. Helt fräckt bara. Och så frågar hon om hon inte kan hjälpa till och putsa växelspaken. Och sen så stänger hon igen hela jävla macken där. Och så drar hon med en ut i någon garage där. Och så sliter hon av sig den där overallen om hand. Man smäller ju bara av för att hon är så otroligt läcker. Och sen så sätter man på henne där på någon jävla sån här som man rullar. Ja, på. Fast den här kopiatorn är egentligen den där tjejen som bodde där nere i husen vid stranden. Hon var ju alltid där när man badade. Ibland så satt vi och pratade och åt glass. Och sen på midsommarafton så tog jag moppen ner till korvkiosken fast jag inte kände den enda som var där. Då kom hon fram och pratade.
Och sen gav henne skjuts hem. Och när vi skulle skiljas åt utanför hennes hus så drog hon med mig in bland tallarna. Oh, det är så jävla typiskt. Men så kysstes vi och jag vågade ta på henne lite grann. Och hon tog på mig nästan rakt på och det gick det för mig. Jävla horkopiator. Om man ska komma i kontakt med folk så måste man vara medveten om att första intryck är icke-verbalt. 90% av all kommunikation är kroppsspråk. Och folk vill ju inte ha något att göra med en som utstrålar att han är en ensam typ som inte har några planer. Akta dig fan, en riktig raggare. För att visa att jag är en uppåtgående, frisk kille så händer det att jag faller lite så här för att studsa upp igen som en puma så att alla fattar att oj, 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 han där är i toppform. En sån kille skulle passa in i kompisgänget. Ja, faktiskt, vi har en ledig plats i vårt kompisgäng nu. Så. Kom igen. Okej, okay, säger jag. Fan, vad glad jag är! Kan ni tänka er? Eva sa till mig att jag ser ut som en 25-åring. 25-öring, Peter. Hon sa att du ser ut som en 25-öring. Du är tjock. Åh, kolla, mini-majs. När jag var liten ville jag bli indian. Och så ville jag bli kines. Eller tomte. Eller kanske organist och chaufför. Men jag hamnar på ett kontor. Det är också ganska häftigt faktiskt. Jag tror att det är en tidsfråga innan jag kommer i kontakt med någon här i Stockholm. För jag passar hela tiden på att besöka kända Stockholmsmiljöer och sevärdigheter. Ursäkta, var det här med Palme? Var det här Palme, ja, det Dallas? Ja. Förfärlig grej. Var det här var Palme? Förfärliga grejer där. Ja. Ja, jag som la ner den där. Jag respekt för honom. Vad händer nu? Ta en kaffe tillsammans, eller? Ja. Jag tar en kaffe tillsammans. Prata lite om det här. En utmaning.